När du har kopierat in en Archie till din hårddisk och startar det så kommer du att få upp en dialogruta. I det här fallet så är dialogrutan inte så farlig därför att den frågar om du vill använda dig av programmet Internet Config. Det är ett program som håller reda på vilka e-mailadresser du använder, i det här fallet är det bara en, vilka program du vill packa upp filer med och lite annat smått och gott. Vi fyller i vår e-mailadress här. Det räcker så. Den här e-mailadressen används ju för att kontrollera användarens identitet när man loggar in på en FTP-server, så att det är bra att ha den ifylld. Jag kan här på File Transfer ställa in vilken Archie-server som jag vill skicka frågorna till. Och vi tar väl Sverige. Samma sak med InfoMac. Det är en bra Mac-server som då speglas på Sunet. Och vilken University of Michigan spegel jag vill använda. Och vi tar också Sunet där. Och här kan jag ställa in vart jag vill att filerna ska hamna som jag laddar hem. Och vi nöjer oss med att ha dem på skrivbordet till att börja med. Så, vi tar avsluta och sparar de inställningarna. Sen när jag öppnar en Archie igen, då kommer nästa dialogruta upp. Och det är någonting som heter Simple Internet Version Control. Och det är någonting som gör att jag kan kolla om jag har rätt version av en Archie. Jag kan alltså skicka iväg en fråga till den som har gjort programmet via det här kommandot. Och ibland så tar det lång tid att få reda på, ibland så går det på en gång. Här talar den om att jag har en uppdaterad version av Archie.